viktigt för oss på AMF Fastigheter att försöka förstå vad som händer framöver i handeln. Och det kan vi bara göra genom att testa oss fram och se vad den erfarenheten ger oss. Den här mixen som jag tycker är jätteintressant att bjuda på, där våra kunder kan och konsumenter kan upptäcka olika produkter i en hemtrevlig miljö. Det kommer vara en plattform för oss på AMF Fastigheter att se vad som fungerar rent kommunikativt. Och det som fungerar väldigt väl kommer vi också att skala upp eller skala ner till våra andra handelsplatser som vi äger. Thank you.